Välkomna till kvällens föredrag när Robin Hood kom till Sverige, som är en liten del av det som jag håller på med, nämligen titta på Robin Hood i moderniteten. Vi vet att det finns Robin Hood-legender i svung i England runt 1300 redan. Det finns till exempel lite ordspråk och sånt där som visar på att det är en välkänd person. Men i skriven text, i tryckt form, så gör Robin Hood litterär entré ungefär 1370 i en berättelse som heter Piers the Plowman. Den har lite längre titel egentligen, men jag förkortar till Piers the Plowman. Där en lat präst som heter Sloth, och det betyder ju då lättja, berättar att jag kan inte min paternoster, jag kan inte fader vår, men som prästerna sjunger, men jag kan historier Robin Hood. I cannot pertify my paternoster as a priest it singeth, but I can rhymes of Robin Hood. Då, och att då en så lat person som denna lata präst som inte ens har orkat lära sig fader vår ändå kan en massa historier om Robin Hood, visar då på att det här var någonting som var allmänt känt bland allmänheten. Man kunde berätta sig om Robin Hood, man kände till vem Robin Hood var helt enkelt. Det var en välkänd igen i England redan mot slutet av 1300-talet, om inte förr. Och så skulle det ju förbli i England, han skulle ju förbli berömd under 1600-talet och 1700-talet, så förändrades ständigt Robin Hood-myten i England och i viss mån Skottland. Men poängen är, och det kanske inte man tänker lika mycket på då, att det här förblev då ett inhemskt engelskt och i viss mån skotskt intresse för Robin Hood. Det var ju inte så att de här legenderna spred så mycket utomlands. Det finns vissa indikationer för att de förekom i Frankrike också. Men i huvudsak så var det här ett engelskt intresse kring Robin Hood. Och det var det då under flera århundraden. Men så hände det saker. Slutet av 1700-talet så börjar då England, eller Storbritannien som den här tiden började kallas för stiga fram som en allt viktigare makt, framförallt då via sitt imperium. Därmed så uppstår ett intresse, ett vidare intresse för vad som händer i Storbritannien och England. Och 1819 kommer då en fantastisk roman, Sir Walter Scott, som ju för övrigt är skotte, lite roligt nog, publicerar då romanen Ivanhoe, som de flesta svenskar känner till som en lökig tv-serie, en tv-film som går på nyår. Men 1819 kommer då den här berömda romanen Ivanhoe. Och den mesta actionfiguren i Ivanhoe är inte Ivanhoe, riddaren Ivanhoe själv, utan det är Robin Hood som står för det mesta av det som görs. Han är liksom den hjälten. Ivanhoe ligger mest och är lite krasslig på ett slott och håller på och flörtar med flickor. Men Robin Hood stiger fram i den här romanen som en verklig huvudgestalt. En anglosaxiske hjälten Robin Hood som då hjälper Ivanhoe och kungen att ta tillbaka makten och besegra de normandiska utländska dummingarna. Och den här boken, Ivanhoe, blir då en enorm succé och storsäljare inte minst. Och det här är liksom, det är mycket som händer då i början på 1800-talet. Men den moderna kapitalismen har fötts och England har gått in i industrialiseringen och den kapitalistiska medelklassen, borgarklassen, är den stora vinnarklassen i den här nya utvecklingen under moderniteten. Och de här engelska medelklasserna, de vill läsa böcker, och inte minst för de läser böcker om sig själva, och då tycker de att de finner sig själva i just Robin Hood, som framhålls som en sorts engelsk medelklass. Han är då yeoman, som det heter, en sorts medelklassbonde, kan man väl lite slarvigt sammanfatta att vara yeoman. Så det här appellerar då till den industrialiserade engelska medelklassen som är ett stånd på uppåtgående. Det är liksom den nya industrialiserade tidens stora vinnarklass, kan man säga. Sen kan man då tillägga att den här bokens litterära kvaliteter är också då rätt anmärkningsvärda. Walter Scott uppfinner centrala delar av den moderna romanen. Framförallt så växlar han
handlingar. Att han har liksom, ena sekunden så befinner sig läsaren hos Ivanhoe på det här slottet och andra sekunden så befinner sig läsaren på andra platser i handlingen. Och det är parallella handlingar och växelvisa handlingar. I korthet så är det några av de saker som Walter Scott introducerar i den moderna romankonsten. Tillsammans med Jane Austen för övrigt, som är också en berömd romanförfattare i samma tidevarv, det tidiga 1800-talet i England. Men den här boken blir alltså en enorm succé. Och det är ju då en modern tidsålder och det innebär att boken översätts och börjar ges ut på andra språk som, där man då tycker att den ska också bli en stor succé. Den moderna internationaliserade kapitalismen helt enkelt. Och då kommer då en svensk översättning 1821. Ivanhoe, romantisk målning av England under Rikard Lejonhjärtas tidevarv, översatt av en viss Johan Henrik Ritterberg. Och det här blir då en succé på svenska också, med svenska språket också, inte lika stor som England naturligtvis, men en väldigt stor, det är väldigt, människor vill läsa den här boken även i Sverige. Och det där innebär då att för första gången så kommer då på allvar Robin Hood till Sverige. Svenskarna får höra talas om Robin Hood och möter den här engelske hjälten i Sverige på svenska. Och det där har sina effekter. Det blir inte så där att Robin Hood blir superkändis i Sverige som han har då varit i flera hundra år i England. Men i alla fall man känner till honom. Och ett visst intresse uppstår för Robin Hood. Och det innebär 1859 att det första svenskspråkiga verket kommer om Robin Hood. Folksångerna om Robin Hood utkommer i ryska imperiet. Närmare bestämt ett storhertigdöme i ryska imperiet som heter Finland. Finland är ju då inte ännu ett självständigt land. Vilket det för övrigt aldrig hade varit heller dessförinnan heller. Utan hade varit en del av Sverige i många hundra år fram till 1809. När Sverige förlorade Finland till Ryssland. Och av detta kommer då att det fanns en massa svenskspråkiga i Finland. Finlandssvenskar säger vi idag. Och en av dem hette då Carl Gustav Estlander. Och han skriver en akademisk avhandling, vilken med tillstånd av den vitberömda historisk-filologiska fakulteten vid kejserliga Alexanders universitetet i Finland, vilket idag tror jag är Helsingfors universitet för övrigt, ute då till offentlig granskning framställes denna avhandling då, Folksagorna om Robin Hood. Bakgrunden till det här, att han skriver den här boken, är då naturligtvis det stora internationella intresset för vad som händer kulturellt i Storbritannien, som ju då efter, vid den här tiden är världens absolut ledande makt. Det här är då efter de stora krigen med Frankrike som då kan man säga efter Trafalgar, sjöslaget vid Trafalgar 1805 resulterar i att Britannia rules the waves, Storbritannien. Det brittiska imperiet är då världens största imperium och det här är den viktorianska tiden, drottning Victoria härskar i England och imperiet står i sitt absoluta zenit, vilket innebär ett stort internationellt intresse för engelsk kultur och det sprider sig då även på det svenska språket. Då ska man då veta att på den här tiden så rådde en fullständig Robin Hood-mani i England, det var Robin Hood-hysteri. Överallt i England så skaffade människor sig långbågar och så klädde man ut sig till Robin Hood och så gav sig ut i närmsta skor och hade stora Robin Hood-fester i skogarna. Så det var en romantiserad bild av medeltiden som hörde romantiken till. De största Robin Hood-föreningarna de hade uppemot en halv miljon medlemmar och de finns kvar till viss del än idag även om de inte har en halv miljon medlemmar längre. Och den här enorma Robin Hood-hysterin i England framförallt var någonting som man lade märke till. Inte minst i Skottland så skrev man att i varenda by i England så påstår man att just här så bodde Robin Hood och här hade han sin grotta och här gömde han sig och Robin Hoods pilbåge fanns i tusentals exemplar för det hade alla byar en gammal pilbåge som de påstod då var Robin Hoods pilbåge och sånt där. Vad Estlander gör är att han reser runt i England och tar intryck av den här hysterin. Det är en väldigt rolig läsning den här boken, Folksagorna om Robin Hood. Estlander skriver då bara att beger man sig på resor i England
Och inte längs järnvägen utan bland landfolket så händer att man stundom kommer till ett byvärdshus på vars skylt finns avbildat Robin Hood, hans Fidus Aketes, Little John och lider mot aftonen, så att byfolket efter sin vana samlas utanför värdshuset, så slår det inte fel att någon kringvandrande fiddler infinner sig med instrumentet under armen och ur sitt visförråd bland annat framtar även några stumpar om Robin Hood. Hans namn och bedrift levde i tallösa visor och ordspråk, på flera orter bevarade man hans båg och pilar. Just det. Just Robin, här har vi Robin Hoods båg och pil. Så som dyrbara reliker, och fester hölls on the Robin Hoods Day. Och det var ju då den gamla majspelen som hade återupplivats där man firade Robin Hood. Och det här skriver Carl Gustav Westland väldigt roligt om i sin avhandling. Rekommenderas som läsning. Den finns att ladda hem som pdf, tror jag, från Kungliga biblioteket, hör jag för mig. Om man är intresserad. Den första svenska romanen om Robin Hood, första svenskskrivna romanen om Robin Hood, alltså inte en översatt engelsk roman om Robin Hood utan en svenskskriven, hittade Thomas Carfors pappa åt mig. Robin Hoods äventyr hette denna vackra lilla bok. Titta vad fin den är. Jag skaffade den. Den är jättefin. Då kan John Eriksson då bara köpt in illustrationer från en helt annan engelsk Robin Hood-bok och så har han placerat dem i sin egen bok, så att det var inte John O. Eriksson som han ritat den fina teckningen här, till exempel på omslaget. År 1924 så utger då den här värmlänningen, socialdemokraten och folkskolläraren John O. Eriksson romanen, den romanen, Robin Hoods äventyr. Och den är en riktigt mysig bok, och John O. Eriksson fortsatte skriva en massa Robin Hood-böcker. Det finns en väldigt intressant del av det här, och det är då att John O. Eriksson är socialdemokrat. Och böckerna ges ut på Socialdemokratiska Tidens förlag. Alltså ett förlag som normalt ger ut politisk litteratur, massa politiska pamfletter, socialdemokratiska pamfletter och så vidare. Och läser man Erikssons Robin Hood så märker man att det här är en socialdemokrat som är ute i Sherwoodskogen och skjuter pilbåge. Den här vänster Robin Hood som blir viktig under 1900-talet. Under 1800-talet kan man säga att Robin Hood framförallt var en ganska konservativ, högervriden figur. Det viktiga för Robin Hood det var i England, det var monarkin och manliga dygder och så vidare. Men under 1900-talet så kommer den här vänstervriden Robin Hood i sin moderna gestalt. Och där är då John O. Eriksson väldigt tidig, kan man säga. Men det blir ingen vidare genomslag för de här böckerna i Sverige, det kan man inte säga. Det är inga så här enorma upplagor som de säljs i. För att svenskarna bryr sig inte så himla mycket om Robin Hood ännu. Ända tills det kommer en film. Robin of Locksley, your highness. Ah! Let him approach. Greetings, your highness. You know, you should really teach Gisborne hospitality. I no sooner enter his castle doors there with a piece of meat than his starving servants try to snatch it from him. You should feed them, Gisborne. They'll work better. With the compliments of your royal brother, King Richard, God bless him. By my faith, but you're a bold rascal. Robin, I like you. I'm gratified, your highness. I don't think Gisborne shares that sentiment, however. He does look sour. What's the matter, Gisborne? Run out of hangings? I know a ripe subject for one. You'll excuse me, your highness. Sit down, my dear. He'll not harm you. Sir Robin? This is the Lady Marian Fitzwalter. I hope my lady had a pleasant journey from London. What you hope can hardly be important. What a pity her manners don't match her looks, Your Highness. You hear that, gentlemen? Here's poor Gisborne so in love with Marian, he daren't say boo to her. And this saucy fellow gives her better than she sends. My lords and ladies, I would like to present to you Sir Robin of Locksley. Sir Robin? Permit me to present to you your host, Sir Guy of Gisborne, and our noble guests.
I'm deeply honored, Your Highness. Have you had meat? None but what I brought. Well, sit down then. Sit down there, opposite me. Get up, Sir Ivor, and give him your place. Your Highness. Get up, Sir Knight. Come, Sir Ivor, out with you. Bring Sir Robin food. At once, do you hear? Such impudence must support a mighty appetite. True enough, Your Highness. We Saxons have little to fatten on by the time your tax gatherers are through. Be seated, gentlemen. No need to stand on ceremony on my account. So you think you're overtaxed, eh? Overtaxed, overworked, and paid off with a knife, a club, or a rope. Why, you speak treason. Fluently. Ja, just det. Så där gick det till. Och den här filmen, den här matinéfilmen med Errol Flynn blir en stormsuccé, och inte minst i Sverige då, där man rusar till biograferna för att se de här matinéföreställningarna med Errol Flynn. Och lägg märke då till att Errol Flynn i den här amerikaniserade versionen är vad vi idag skulle kanske kalla för nyliberal. Det handlar mest om att han är missnöjd med skatter. Det är skattekverulans och skattegnäll som är det som utmärker Robin Hood, och inte det att det här från ta till de rika och ge till de fattiga. Den här vänster socialdemokratiska Robin Hood som hade getts ut en bok om i Sverige. Men det är inte det som är det viktiga, utan efter den här matinésuccén med Errol Flynn så blir Robin Hood välkänd, superkändis även i Sverige. Och den här matinéfilmen fortsätter gå på biograferna som matinéföreställning. Jag såg den till exempel på matiné så sent som på 1970-talet i Kärrtorp där jag växte upp, på söndagsmatiné. Man gick på bio på söndagen och fick köpa godis och så vidare. När de första då, liksom de här massmediala Robin Hood-berättelserna börjar komma, det börjar som seriealbum runt 1950 framförallt. Alga är det. Alga som idag mest känner för sina sällskapsspel ger ut de här. En Alga-bok ser ni här. Står längst ner till vänster på det här omslaget om Robin Hood-seriemagasinet. Och pojkböcker. Det vill säga att Robin Hood blir i Sverige någonting som framförallt ska engagera och uppfostra pojkar. Det är de unga pojkarnas Robin Hood. Till skillnad från då i England där det i högsta grad är en vuxen sysselsättning att engagera sig för Robin Hood. Men i Sverige så blir det då småpojkarnas och de uppväxande pojkarnas hjälte. Och så föds då en liten gosse 1928 i Östergötland. En rödhårig liten gosse. Som alltså är ungefär i 14-årsåldern när Robin Hood slår igenom stort i Sverige och alla småkillar, alla 14-åriga småkillar ska läsa Robin Hood och älska Robin Hood och inspireras av Robin Hood. Och den lille gosse skriver då så småningom en bok som blir en tecknad film. Medan Carl Bertil Jonsson stod och slängde in paket med påskriften Aktas glas på stengolvet i fragila avdelningen tänkte han på Robin Hood. Robin Hood var Carl Bertil Jonssons idol. För det här var på den tiden då en 14-årings idoldyrkan inte nödvändigtvis behövde vara av sexuell natur. Hjältemod. Kamratskap. Tjock. Munkar som gudfruktigt slogs med käppar för en rättvis sak. Sunt friluftsliv. Kyska jungfrur att hjälpa över bäckar och åar. Vördnad för den rättmätige konungen. Se där några av de företeelser som för Carl Bertil Jonsson framstod som det högsta livet hade att bjuda. Och så förstås, den laglösa rättvisans princip. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Vem tänder ett ljus för dem som vandrar i mörkret? Dansa kring granen, hoppar alla lag, glädjens högtid. Kallt lyser julens stjärna på dem som icke hava något hem. Att ta från de rika och ge åt de fattiga.
att ta från de rika och ge åt de fattiga. Det var nu som Carl Bertil Jonsson fattade sitt beslut. Carl Bertil gick i säng. Han hade redan läst i tidningarna hur filmen slutade. Han somnade och drömde att han sov under bar himmel i Sherwoodskogen. Ja, så gick det till i Sverige alltså. Och få svenska manifestationer om Robin Hood har haft så enormt genomslag som just Tage Danielssons berättelse som han då skrev 1964. Det är en novell i boken Sagor för barn över 18 år. För övrigt en väldigt bra novellsamling som jag tycker ni kan köpa och läsa ändå. Och som då fick sitt stora genomslag 1975 via Per Åhlins filmatisering som alltså sen visas på varenda julafton. Och då kan man då lägga märke till att först, vi får ha två Robin Hood på varenda julafton i Sverige. Först får vi se då Walt Disneys nyliberale höger Robin Hood som skäl tillbaka skattepengar. Med Walt Disney på Kalankas julafton klockan 15. Och sen klockan 19 så får vi vänster Robin Hood då. Den svenska Robin Hood i form av den här socialdemokratiska Robin Hood som springer runt i Sjöbodskogen i Tage Danielssons gestalt. Så Sveriges Robin Hood tog då ett enormt intryck av just den här filmatiseringen. Och om man tittar på den här filmen så är det intressant, för kan man lägga märke till att det är ett dubbelt förr i den. En dubbel förflutenhet som skildras. Dels är det då det här folkhemmet, socialdemokratiska, nostalgiska, rättvisepatos och nostalgi då. Det här tidiga 1900-talet som skildras i Carl Bertil Jonssons julafton. Det är dels det förr. Och dels är det samtidigt så är det ett annat förr då, nämligen det här medeltidens förr. Den gamla goda tiden, Merry Old England. Och romantiseringen av medeltiden som då liksom det här med medeltida dygder och man ska beskydda väna jungfrur och allt vad det handlar om. Det är alltså två stycken den gamla goda tiden som syns i Carl Bertil Jonssons julafton, och det tycker jag är väldigt spännande och intressant. Och just att den här vänster Robin Hood har fått sånt starkt genomslag just i Sverige, det ser man på alla Robin Hood-skildringar som dyker upp i Sverige, teaterföreställningar, musikaler och andra skildringar, att i Sverige så är det just där att ta från de rika och ge åt de fattiga som är det viktigaste med Robin Hood, medan i andra länder så är det andra saker. Framförallt då den här internationella Robin Hood-gestalten, den här amerikaniserade Errol Flynn Robin Hood-gestalten, som när man skulle kalla för nyliberal och skattekverulant, en höger Robin Hood som gäller andra länder. Men i Sverige så är Robin Hood någon sorts gullig folkhemssocialist. Och i november kan jag berätta så har ännu en Carl Bertil Jonsson biopremiär i regi av regissören Hannes Holm. Och jag har intervjuat Hannes Holm. För den här versionen av Carl Bertil Jonsson så kommer Robin Hood att få en ännu större gestalt än i den tecknade Per Åhlin-filmen. Vi ser bilden på Robin Hood där från den här kommande biopremiären spelad av skådespelaren Adam Paulsson. Kommer Robin Hood att få en ännu större gestalt, och om Hannes talar sanning till mig när jag intervjuade honom så berättar han att i början så säger Carl Bertil Jonsson till Robin Hood, för han möter nämligen Robin Hood i den här filmen, fantasigestalten Robin Hood kommer och besöker Carl Bertil. Då berättar Carl Bertil att han ska ta från de rika och ge åt de fattiga, och då svarar Robin Hood så här att vore det inte bättre med progressiv beskattning istället för det där klumpiga systemet, och då svarar Carl Bertil, jo det är kanske sant, men det skulle inte bli en lika bra film, eller hur? Och med det säger jag tack så mycket och hoppas att ni tyckte att föredraget var någonting att ha.